Hej, kära göteborgare. På torsdag, då spelar Isabelle Sörling farväl på Stora Teatern i Kristallfoajén klockan 8. Och det vore kul att se er där. Vi har precis varit på turné i Europa. I Tyskland och Schweiz och Österrike och Frankrike. Och förutom att bromsarna trillade av sista dagen så gick det väldigt bra. Om man ska sammanfatta vår musik i tre ord så har vi innan sagt den allvarsamma leken. För att det finns väldigt mycket allvar och djup i vår musik. Men det finns också leken som hela tiden välter omkull allvaret. Det är två starka komponenter som är kul att blanda och kul att leka med.